Du kan få se reprisen om du vill. Ja, vänta lite då. Tala om vad du heter först. Vad heter han? Jag vet inte. Vad heter han? Vilken bönda är det? Nej, inte cylinderhulven. Vad heter han, kompis? Cobra Karlsson. Cobra Karlsson. Tommy Karlsson. Naken, men vad är det? Vad sa du? Tommy Karlsson. Tommy Karlsson. Ja, det här kanske vi lägger ut på YouTube. Det får vi se. Ja, fick du med? Ja.